Sebastian, när man hör det här i mixade zoner så får man känna som att du är väldigt, väldigt kritisk. Nästan i överkant, kan man tycka. Berätta varför du är besviken. Nej, men som var en insats som lag har jag sagt, tyckte jag inte var helt okej. Eller helt okej, jag tyckte inte det var så bra som vi kan spela. Sen fick jag frågan om min egna insats och den tyckte jag var underkänd. Det måste man kunna säga när man känner så, det tyckte jag idag. Tyckte inte jag fick komma i matchen tillräckligt mycket för att kunna påverka den. Och gör man inte det så tycker jag att det blir underkänt. Sen får man kriga på när det inte funkar. Jag har varit med tillräckligt många matcher för att det inte har funkat förr. Och då får man slita och jobba och försöka bidra med någonting. Och det var väl det jag fick göra idag. Det som är mest tydligt är förstås straffmissen. Du drog den där ner i ditt favorithörn, Hollandshörnet så att säga. Det var någonting självklart du hade bestämt innan? Eller? Ja, den här gången. Det är lite olika. Ibland bestämmer, ibland inte. Idag känner jag mig säker på att dra dit den i det hörnet. Men det är lätt i efterhand. Det är klart, idag skulle man ha väntat. Men jag tog det beslutet där och då och den gick inte in. Så var det. Du säger att du inte tycker att spelet riktigt fungerade. Vad var det som du menar inte var tillräckligt bra? Efter vad ni hade tänkt? Efter våran start är vi väldigt pigga. Där vi vinner boll när de är på väg fram och kan ställa om och hota deras backlinje som vi tyckte innan var lite sårbar. Sen tycker jag personligen vi hamnar för lågt som lag. Vi kommer liksom inte åt dem. Vi försöker några gånger men då hittar de ytorna bakom oss. Och då, det är klart, då kan man inte börja jaga en och en. Utan jag tycker vi hamnar för lågt och när vi då vann boll så var vi väldigt djupt ner på vår egen planhalva. Då har man långt till motståndarens mål. Men vi får kriga på och det tycker jag ändå vi gör. Och ta med oss en poäng som... Svårt att säga direkt efteråt, men känns väl ändå relativt rättvist i matchen. Vi var ju trots allt i ett läge här med vår världsfärna skadad, du kunde inte vara med. Vi fick Albin Ekdals skada som var ordinarie senast och andra bekymmer. Ska vi känna, kände vi att det var en jobbig liksom, upptakt i matchen? Ja, men alltså, det är del av fotbollen. Vi kan inte använda det som en ursäkt att vi inte fick till det till 100%. Det finns säkert de andra som känner att det var mer positivt än jag. Så är det, man har olika syn på matchen direkt efteråt. Vi får gå igenom den och se hur det verkligen var. Men de som kan spela, de som spelar, det är de vi får fokusera på. Tack så mycket, Sebastian. Tack.